Vad är problemet? Vad fan vet man? Svart stjärna, säsong 2. Inläst av Stefan Sauk. Problemet gäller de 38 passagerare som lades in på Karolinska sjukhuset. De som inte skickades hem. Ja, vad är det med dem? Sa Gripe och rynkade pannan. Vi har ju tagit hand om Tana Montgomery, men de övriga 37 passagerarna är borta. Mannen såg osäker ut och Gripe sköt irriterat ifrån sig rapporten på bordet och la armarna i kors. Vad fan menar de att de är borta? Svart stjärna. En filmiskt berättad science fiction thriller i högt tempo. Släpps vintern 2016. Bara på Storytel.